Sen har jag här med min syster. Vi ska spela Wild Craft med varandra. Multiplay. Okej, nu kör vi då. Okej då. Jag tänker ta den starkaste jag har och den coolaste jag har. Okej, jag tog den starkaste jag har. Okej då. Det är jätteroligt. Okej. Vänta för mig. Okej. Ska vi köra med den här världen? Nej, vi måste join. Så? Gå tillbaka. Okej, vad ska vi trycka? Jag tänker göra ett spel åt oss. Och vi ska vara in i tiden. Okej då. Max personer. 2. Jag måste också vara med. Då tar vi 8. Då gör vi den här världen. Okej, men måste jag också klicka. Men du måste bara vänta. Så, jag har gjort en värld. Okej, nu då. Så, och nu så ska du komma in i min värld. Var är den? Ingen av de här. Ja, då måste vi göra om. Igen. Nej, det gör ingen. Vi tar den vanliga världen. Okej, då vi tar bara någon annans värld. Det är okej. Okej då. Okej. Jag tar jag. Okej då. Då går vi till join. Nej, vänta. Jag väntar bara tills jag... Hur mycket längre du ser? Okej då. Så, och nu så tycker vi på play. Okej, play. Nu kommer vi till min andra. Okej, jag har en röv, Nej, det där är bara tips. Kan du inte, kan du inte. Nej, men det är ju tips, men det är ju röv på båda sån här. Ja. Okej. Hej, vad ser du? Vad ser du? Åh, oh, det här! Det är det! Hej! Det är de här! Gud, många... Gud, vad har du gjort? Ah! Vi går jaga, Francisco! Okej då. Vad ser du här borta? Följ efter mig, vad ska du? Hur mycket poäng har du på din? Okej, du går jaga någonting. Hej då, Francisco! Vänta. Prat, bubbe, jag ska... Det är inte Laura! Är du en tjej, eller? Nej, jag är ingen tjej. Kan du inte se? Du är en skum. Du heter Laura. Nej, jag heter inte Laura. Jag heter Francisco. Kan nej, du står Laura. Va? Du står Laura. Okej då. Du heter Laura. Okej då, jag heter Laura. Okej, kom igen. Vi springer och gör med något. Hitåt. Följ efter mig. Lite illa att följa efter mig. Nej, inte jag. Nej, jag plockar med stenar. Jag är före dig. Jag fotar okej då. Då jagar vi efter någonting. Vad ska vi jaga? Okej. Vi är lika borta, va? Men vad ska vi jaga? Där borta finns det mat! Det är inte mat, det är någon annan. Ah, nej, de ska attackera mig! Vad är det som attackerar dig? Är det jag? De attackerade mig! För jag tänker attackera mig. Det går inte, det kommer bara igenom mig. Hem! Det står hem! Det står såhär, hem! Det är på Laura, så det, kolla! Hem på Laura! Du sa att jag ska hem på dig, okej, hem. Va? Nej! Det står inte det. Sluta kämpa nu, sluta kämpa nu. Vad ska vi jaga då? Där finns mat, kolla! Då. Vad ska du dit då? Dummen! Hallå! Nej, men var finns det mat? Där, kom! Jag hittar det. Följ bara mig. Ser du mig? Är du nära mig? Jag är här. Men jag ser inte dig. Ja, oh, där är du. Okej, då tar vi den där då. Det kan in, bara kan in. Då vill jag inte ta. Ja, då tycker jag att... Du bara tog en tugga som var den död. Ja, du menar en slag, inte en tugga. Där finns det mer mat. Du ser ut som en noob. Du är inte vatter lika cool som jag är. Ska vi vatter visa allihopa hur en cool en ser ut? Ja, precis. Titta på mig, det är på handfan. Jag ska jaga dig i rumpan faktiskt. Men, din äckel. Jag måste göra det. Det är det varje. De jagar mig. Jag har hittat någonting. Okej, vad ska du? Vänta på mig. Jag ska jaga dig. Om den kan missa på mig. Den kan in.
Säg bye! Lara bara pratar. Blink om hon när hon pratar. Vänta lite, jag ska bara komma. Hon tänker bara komma. Hon ska bara göra någonting fort och sen så kommer hon. Medan det så äter jag den här kaninen. Vad är det? Jag hittade någonting! Jag hittade dig! Jag hittade dig på Nej, sluta! Du vet inte ens någonting om det här spelet ser ut som. De äter kaninen som du jagade! Jag vill bry sig, låt dem bara. Nej, jag jagade inte den, det var han. Låt han bara vara. Vad ska vi jaga då? Här då, vi går hitåt. Vänta, jag måste se vad det... Där, jag har hittat någonting. Nej, kom då, då går vi. Nej, de börjar gilla mig. Men, attackera bara. Kom då. Kom. Försöker du... Kom. Vad gör vi? Snart. Du får inte äta på din tid, för du jagar inte mer. Men du får inte äta för du jagar inte mer mig. Jag ska ta en bit här. Nej, men jag sa, du får inte äta. Jag tog er. Jag tänker attackera dig. Kolla, jag har den i munnen. Laura, du är inte snäll. Jag gjorde allt jobb. När du bara kollade om. Jag har ju den i munnen. Du kan inte göra något åt det. Du kan inte ta den. Jag ska även Lisa, du får äta. Jag kan äta den här borta. Men Laura, du ska också hjälpa mig. Okej, men jag var rädd. Varför jag är så svag? Du är inte svag. Jag var du som inte vill hjälpa mig. Jag tänker ta den visst. Ja, det tog jag den. Du kan inte ta okej, den. Okej, ät den då. Hejdå. Hejdå. Jag med dig. Låt mig vara i fred så jag kan äta min pizza. Som jag jagade. Jag jagar inte den. Vi jagar något stort. Jag hatar dig! Och kolla! Vi jagar något stort. Vadå? Om vi jagar något stort kan hjälpa dig. Där! Vart där? Åh, där, åh gud. Den där renen, Då kör vi. Jag är rädd. Sluta, kom bara. Annars får inte maten. Jag hjälper dig. Du är inte dugg. Det var jag som gjorde allting. Nu har jag levlat upp. Jag är 29 nu. Nej, för du hjälper inte mig. Och då får du inte ingenting. Det hjälper dig. Det hjälper mig bara för en sekund. Okej. Men det är något annat jag kan jaga. Lära, stå still. Ja, jag står still. Jag är faktiskt ja. Vad gör du? Okej då. Vad gör du? Jag ska bara göra någonting. Vad gör du? Vad gör du med mig? Jag måste äta dig. En häst! Kom fort! De tänker slå oss ner! Kom då! Jag går efter dig, nu! Ja, du är supersatta! Jag äter upp dig! Vänta på mig! Du bara halkar så jättehäst! Där! Följ mig! Jag vet var mat finns! Gud, det är blå! Varför är det blå? Bara följ mig, okej? Okay? Gör du det, dumbel? Jag ser inte ens dig. Men här är jag runt. Ja, där är du. Du slutar säga dumma ord. Får jag fel med dig? Är du på level 0? Kolla på den där mödan. Han är på level 0. Det är vilken amatör. Du vet inte ens vad ordet betyder. Sluta. Ja, amatör. Kan inte vara normal, okej? Okay? Men jag är ju normal, amatör. Det men kan inte ens skoja. Men det är därför du hjälper inte mig. Du kollar på hästars. Jag har inte. Kom, vi hittar något större att jaga. Vi går bort från den här. Något större att jaga, tycker jag. Hittar du något? Ja! Vad? Där uppe i vatten. Ja. Jag vet. Bara följ mig så kan vi se det. Men alltså, du vill inte... Följ mig! Jag följer dig, stanna inte, nu är jag före dig.
inte där med mig. Ska vi igen på talen? Nej, bara följ mig. Hej, vänta. Lugn. Följ bara mig. Där är du. Saktis. Du kanske bara... Du kanske bara se. Var är middagen? Där, bara följ mig. Du var en middag. Följ mig så får du middag. Kan du ingenting? Det är här bakom mig. Kom. Vi hjälper dig ingenting. Hjälp mig då, Johnny. Jag tänker att de har den. Jag kommer upp och ner igen. Någon som hjälper oss. De har min middag. Nej, de hjälper oss. Va, de åker den. Nej, de hjälper oss. Ja, men de åker den också. Tack så mycket. Jag ska igen på talen, följ efter mig då. Vad är du? Kom igen! Vad är du? Där är du. Okej, då går vi in. Gå in! Vad är du? Där är du. Det är fågel. Du är en lama. Kom precis, ska vi gå och bada här? Precis. Jag sover. Kom, okay, då går vi och badar. Ja, nu går vi och badar. Badar du nu? Okej, vänta på mig. Nej. Okej, jag är här. Kom bara. Jag är över dig, hejdå. Förlåt, brorsan. Nu tycker jag hoppa in mig till vattnet. Jag väntar. Det är dumt. Jag ska dricka. Jag dricker också. Jag ska slå dig. Annars gör jag det här åt dig. Åh, varför slog du? Ja. Kom. Vi gör det samtidigt. Jag slog inte upp. 1, 2, 3. Okej då. Vi slog varandra med sådär. 1, 2, 3. Nej, du är borta. Var är du? Det är här också dig. Kom. Kom nu. Mamma. Vad är det? Jag tänker ta din rumpa. Jo, du är äckel. Ah! Snusken är äckel. Jag berättar om min syster. Jag berättar vem du är. Va? Vår kontakt är mot Apotus Sigge Dolis. Ja. Hon vatten beter sig bara som. Men. Kanske. Okej då. Jag vill ha en middag, en stor middag. Jag tror att vi måste sluta videt nu. Tack så mycket för att ni har kollat den där tid. Puska! Nice! Och vi vill dela med er av vänner. Och jag ser er i den andra videon!